Då tar det ju typ 5 dagar innan det blir torrt igen också. Utan den här videon kommer handla om våran hund, hunden Charlie. Så gör vi det då varannan månad då. Men nu så har jag liksom filmat lite och så där också. Idag är det inget favoritväder kan jag inte säga. Och jag kan ju säga att det var inte en turdag för Charlie idag. Fy sjuttsingen. Idag är det inget favoritväder kan jag inte säga. Regn, regn. Ja, det är som vanligt. Och det värsta blir ju att när det regnar och så, alltså om det regnar liksom typ i 5 dagar i sträcka, då tar det ju typ 5 dagar innan det blir torrt igen också. Nej, nu längtar vi för Jesu namn till sommaren. Så här kan vi inte ha det. Men det var inte det den här videon skulle handla om, att det regnar ute. Utan den här videon kommer handla om våran hund, hunden Charlie. För han har nämligen varit och klippt sig idag. Ja, vi brukar åka och klippa honom typ så här varannan månad på ett ställe då. Alltså på en sån här salong då som vet du, klippa honom då. Så vi har gjort det nu ganska många år. Ja, sen typ februari förra året. Och så brukar vi göra det då varannan månad då. Och så gör vi det då varannan månad då. Och han är jätteduktig där. Och jag brukar alltid vet du, lägga upp lite Instagram-bilder, alltså på hans Instagram-konto och så också varje gång vi har varit där med honom. Men nu så har jag liksom filmat lite och så där också. Som jag då har lagt upp på, vet du, det hans Instagram då. Men inte här på YouTube. För jag tänker att det kan vara lite roligt att visa upp. Och jag kan ju säga att det var ju inte en turdag för Charlie idag. Eller, han tycker ju nog det är roligt att liksom bli lite snygg i pälsen och så, lite nyklippt och så. Det tror jag inte är några problem för han. Det tror jag han gillar. Men regn, det gillar han inte. Han går liksom slow motion då. Jag vet när jag gick ut med honom sist när det regnade. Alltså jag fick ju liksom dra han släpas ju liksom i marken och så. Så det gillar han ju inte. Och detsamma när man ska åka dit. Då måste han vet du åka bilar. Och det är inte hans favoritattraktion direkt. Det brukar ofta, alltså det går ju liksom bra oftast och det. Men det blir oftast, jag vet det, vad var det jag skulle säga? När han har satt sig i bilen, att då liksom sitter han och skakar och sådär. Men det är bara när bilen inte är igång har jag märkt. Utan när vet du, bilen liksom kör och det, då brukar han oftast lägga sig ner. Så det är oftast bara i början. Jag vet inte varför han inte gillar att åka bil. För han har ju aldrig gjort det innan när vi liksom hämtade honom där förra året i oktober. Så jag har ingen aning om varför han inte gillar att åka bil. Men det är väl så med vissa hundar. Nu stod det helt still. Kändes som jag... Fan, nu stod det helt still. Det kändes som jag skulle säga någonting men som jag har helt glömt av. Jag kommer säkert på det. Men vad sjuttsingen var det? Jo, nu kom jag på det att jag lägger in det här klippet nu då som jag vet att du filmade. Var det några timmar sedan jag filmade sist? Vad var klockan senast då? Typ 3:30 ungefär. Och nu är klockan 19:26, så snart 7:30. Och det innebär att snart börjar ju prime time idag. Så det ska jag och Marcus vet du, köra då, 20:00. För det brukar vi alltid göra. Ja, vi har gjort det typ. Sen typ 2020, så det är i maj kommer det bli 2020, så vi har kört det i nästan 3 år då.
Eller? Vad sa jag där? Jag vet inte riktigt vad jag sa där. Men i maj så kommer det ha varit 3 år sedan så vi började starta att vi körde det tillsammans var det. För då vi började med det 2020. Och Primetime firade ju nyligen 5-årsjubileum. De startade i mars 2018. Så i 5 år har de hållit på nu då. Utan pauser eller något. Ska se vad det är för quiz i Primetime idag. Frågemix. Oh, spännande. Frågemix kan ju vara lite allt möjligt. Då lite så här blandat quiz då. Så inget liksom tema. För de har ju ibland lite olika teman och så. Ibland kör de huvudstadsquiz och ibland regnskogsquiz har de nog aldrig kört. Men flaggquiz och liksom länder och så. Och matquiz och djur och det. Disney-tema brukar vara ett populärt quiz. Alltså den här vloggen skulle egentligen handlat om hunden Charlie. Men det blir så att man liksom pratar om lite allt möjligt och så. Så det blir liksom allt i ett. Nu pratar jag om Primetime och vilka quiz de har haft. Vad är det mer för quiz de har haft? Jo, det här är också ett väldigt roligt quiz. Så de har kanske kört typ kanske 10 gånger säkert nu. Men första gången blev det väldigt förvirrande för folk. Men det är ett svara fel-quiz. Och då är det liksom, ja, vad heter Sveriges huvudstad? Stockholm eller Tokyo? Ja, då ska man ju svara Tokyo då. Men första gången när folk gjorde det så blev de liksom jätteförbannade att de svarade fel. Att de liksom, de svarade rätt fast de liksom fick fel ändå. Så det var jättemånga som blev jätteförbannade då. Så nu får Primetime varje gång liksom vara liksom tydliga med när de ska köra de quizen att nu ska ni svara fel. Svara fel nu. Så minst säkert 2-3 gånger har de liksom fått har det liksom blivit att alla svarade fel och de liksom blev jättesura. Så det var säkert minst 2-3 gånger när de hade kört de quizen att folk i chatten liksom blev jättesura då. När liksom de åkte ut. Så det är bra att de är lite mer tydliga nu då. Ja, tyvärr så har det inte blivit så mycket steg man har gått idag. Men det är ju liksom för att det har varit skitväder idag. Så då blir det att man mest liksom är inne. Men det blir nog lite mer steg imorgon. Jag brukar ju oftast komma upp i typ 8-9 tusen steg. Det brukar vara det normala. Typ 10 tusen. Det är ju det de säger att man ska försöka gå liksom varje dag. Men när det liksom regnar ute och så, då är det liksom okej att man bara liksom har runt 1000 steg i stegräknappen.